inte farligt där. Jag tänker på nya sätt. Och det finns många ställen att jobba på. Och många affärer och sånt. Många kommer till Kungsbacka för att det är så fint att bada och fiska här. Och för att det är roligt att handla. Vi tänker oss för innan vi till exempel hugger ner ett träd. Man kan åka buss och cyklar nästan överallt i Kungsbacka. Ja, jag har en önskan och den vill jag gärna ha innan 2030. Jag såg en cykel- och gångväg eller led eller vad man ska kalla det ut med hela fjordsidan ner till Gottskär. Skulle jag gärna vilja ha. Mångfald, puls och nära till naturen. Många vet vad Kungsbacka är och det är fint här. Dit vill man åka. Det finns hus och lägenheter och radhus för alla som vill. För det är ju lite olika hur man vill bo. En del gillar att rensa ogräs. Och andra tycker det är roligt att åka hiss. Ja, möjligtvis några större såna här motionsslingor eller längre motionsslingor. Det finns ju Kungsbackaskogen precis granna här, vilket är jättehärligt. Men lite korta, så att det hade varit bra att ha. Man kan åka buss och cyklar nästan överallt i Kungsbacka. Och vill man åka någon annanstans, då kan man ta tåget. Det går många tåg. Vi är snälla mot naturen och tar hand om miljön. Till exempel så att inte fiskarna sätter i halsen. För att naturen ska vara fin när vi blir gamla och pensionärer. Kungsbacka har ju unika förutsättningar beträffande naturmiljön. Vi har havet, vi har öppna landskap och vi har skogsbygd. Vi vill ju utveckla turismnäringen och våra utflyktsmål och det gäller ju hela kommunen. Vi har ju fantastiska mål redan idag och det är någonting som vi ska behålla och utveckla och göra ännu bättre. Man behöver motionera, man behöver rekreera, man behöver kunna rensa huvudet ibland ifrån alla andra tankar på vardag och arbete och där är naturen fantastisk. Västsveriges bästa företagsklimat. Man vill starta ett företag och bli sin egen chef. Det är lätt att göra det. Nu pratar vi om visionen och år 2030. Om du får måla upp någon drömbild för dig som företagare. Vad önskar du dig då? Då önskar jag att Kungsbacka blommar och att alla företag vill etablera här. Även något större företag etablerat i Kungsbacka. Eller ett par stycken. Så att det blir mer drag. Så vi får igång allting runt omkring. Vi skulle behöva ha idrottslag som får sponsorer. Och eftersom det bor en väldigt massa människor här som verkar inne i Göteborg på företag och äger företag och ansvar på företag som skulle se en fördel att inte behöva åka in till stan och stå i kö liksom. Så att det finns mycket positivt med att vara här. Vi utvecklas hela livet. Att jobba som gymnasielärare tycker jag är det min vinst är vad eleverna ger mig. Det ger mig så mycket glädje. Och de är ju så spontana. De säger ju saker rakt ut till en vad de tycker och tänker. Och lika liksom när de går ur studenterna, man gråter och skrattar. Och man har sett att de har vuxit under de här 3 åren. För det gör de. Jag heter Ella Zahmut. Ja, jag kommer från Syria. Jag bor här i Kungsbacka. Vad skulle du säga vad är det allra viktigaste för dig? Jag tänker alltid på jobb. Första sak jag tänker på jobb. Jag tänker på min barn att de måste lära nya skap alltid. De måste bli del av samhället. Aktiviteter som engagerar, inspirerar och berikar livet. Om man vill gå på fotboll eller gympa
Eller till exempel rida, så kan man göra det. Man kan prova det. Man tycker det är roligt. Det finns mycket att välja på. Vad är det du sysslar med för någonting? Det kallas parkour. Det är att man nästan det är lite likt gymnastik fast man gör det ute. Vad skulle du önska i framtiden av just i parkoursammanhang här i Kungsbacka? Ja, men jag skulle nog önska att de byggde en parkourhall så vi kunde öva på riktigt, liksom en riktiga ledskap istället för att ha en vanlig gympahall. Nytänkande, kvalitetskommunen. Ibland behöver man prova sånt som man inte har gjort förut. Fast det är lite läskigt. I Kungsbacka finns många som är modiga. Och vi testar olika sätt att göra. Så att det blir bra. Nej, nu får jag räcka med allt prat. Och nu börjar vi jobba för ett ännu bättre Kungsbacka.